fauna det här? Jag har en fucking kråka. Är du en kråka? Ja. Varför? Jag har ingen aning, jag flyger runt här. Kan du döda folk? Nej, jag fattar inte. Det är jag och någon annan som är en kråka. Vi har såhär chat. Måste kunna suicide och inte vara en kråka längre. Ja, då kan man åka runt och speja och hitta grejer, sån baser och sånt. Shit, det är det värsta krigsskeppet. Am I a fucking bird? God damn it. Hello bird friend. The fuck? Det är bara fucking weird alltså. Se om jag ser någon action. Det är exakt som på Arma 3 var det så här. De blev en kråka. Fiskmås då? Jo, fiskmås då, men nu är man en kråka. Där borta är en ko också. World Trade Center, here I go again. Where the fuck? Fan försvann kohelvetet. Okej. Ja, det är ett fakt. Hej, jag tror någon har byggt här. Ja, men vad fan. Jävla trähelvete. Jag ser inte att jag fastnar i träet, men då blir jag ju glad. Oh, jävlar. Superspeed. Nej, det var bara ett vanligt hus. Så det är någon som har ställt en vehicle i skogen eller något. Det här är ju bara fucking weird. Du, här är det kanske, eller vad fan är det där? Start landing. Imbarat att man fick spela som zombie också skulle vara nice. Testar respawn-buggen.
Helvete. Fy fan, det går inte. Vi startar den här. Fan, det går inte. Jag abortar och går in igen. Det är knäppt okej. Okay.